Ja, jag har precis dragit på mig pjäxorna, skidorna är här och här har vi backen och jag är så grymt taggad alltså. Det är liksom kanske 10-15 cm snö, jag är på ett spår, motionsslinga på Hisingen och dit ner tänkte jag åka då. Ja, jag ska ta det försiktigt det här första åket. Åh, jag är laddad! Woho!